Hej alla goda följare. Hejsan, hejsan. Man blir så glad när man kommer hem efter 2 veckor på rull. Vi har fått ett brev. Och ett brev till med lite presenter i. Och så har vi fått såna här glasunderlägg från Thomas Husbys kanal då. Han är sån här uppfinnarjocke, så han har gjort sån här grej med våra logotyp på. Här. Så. Agneta och Marco Freedom Living. 4 stycken. De är jättefina bara. Jättefina. Tack så mycket. Vi har fått ett kort här. Hej Freedom Living. Har sett er resa och hopplösa situation till och från Italien. Vi känner verkligen med er. Hörde också att ni får ta emot elaka kommentarer. Sträck på er. Ni gör jättefina inslag. Hoppas ni fortsättning slipper mer elände på era resor. Hälsningar, också husbisägare. Mm. Var någonstans i Sverige kommer ifrån, har vi inte en aning om. Jag tror det kanske står här. Står bara Sverige. Står inte något postkontor eller någonting. Ja, det var adresserat till oss i alla fall. Var det? Och så 2 katter på. Ja, 2 gulliga katter. Ja, våra katter är här. Där ligger den. I nalle. Så var det en som skickade meddelandet på Instagram till oss. Vad har ni för adress? För de hade en present till oss, hade de. Kommer lite kuvert här. Och ett litet brev. Hej Agneta och Marco. Här kommer 2 stycken hattar till Omnia-ugnen. De är söta. Ja. Jättesöta. Tips, låt inte hatten sitta kvar på locket. Det gjorde ont. Hon har vassa klor. Tips, låt inte hatten sitta kvar på locket medan maten lagas då den kan brännas. Hoppas oturen slutar förfölja er och att ni trivs i nya bilen. Marie, ja. Hattbakerska. Jag ska hämta Omnian här nu så får ni se hur den sitter på. Passar den då? Jag hoppas det passar. Jag har inte gått testat än. Jajamensan. Lite tajt kanske. Ja, men det passar. Går. Så. Perfekt, vet du. Tack så mycket, Marie heter hon, va? Ja, Marie och hattmakerska. Hattmakerska. Och till 2 ugglor på det så vi hänger den i husbilen där vi har våra grytlappar med. Ja, det gör vi. Mm. Vänd den. Så man ser. Så ser den ut. Gulliga. Ja, det är alltid kul att få presenter. Det är det, ja. Ja. Jag blir jätteglad alltså. Ja, precis. Jag blir glad för det minsta lilla. Ja. Ja, då ska in i bilen i alla fall. Ja. Så. Så. Och vi har även ett Instagramkonto. Agneta_Marco. Så följ oss gärna där. Där kommer lite mer dagsaktuella händelser då. Och vår YouTube-kanal Agneta Marco Freedom Living. Den är helt... gratis. Ja, gratis ja. Att prenumerera på. Och klicka gärna i klockan också. Gör det. Så får ni alla aviseringar med. Då ser ni vad som händer här framöver med vårt Freedom Living. Vårt sätt att leva. Nu kommer filmen här från Tyskland. Och där besöker vi Rodenbach, tror jag heter stället. Och där käkade vi god snitzel, gjorde vi. Ja, det gjorde vi. Ja. Jättegod snitzel. Du bråkade med mig. Ja, där fick jag en vänsterkrok fick jag. Rodenbach där då. Och där hade vi problem att hitta till ställplats, men vi fick hjälp av en cyklist då som hjälpte oss. Jättesnäll. Ja. Och sen börjar ju rutan närma sig den dagen vi får ruta då. Det gör det. Så häng med i filmen, här kommer den. Ja, här skulle vi svängt till höger. Vi går från andra hållet. Men det var ju avstängt här så att... vi gjorde en U-sväng här borta. Ja, till höger borta ligger ställplatsen. Höger. Ja, åt höger, ja visst. Hur ska jag ta mig till höger här? Jag får köra runt hela det här området för att göra. Det är lika bra det. Ja, de gräver upp lite överallt. Gör en U-sväng om 150 meter och fortsätt följa Adolf Reichweinstrasse.
Nej, GPSen fattar inte att det är vägarbete där. Ska jag nu svänga upp? Försök en gång till. Gör en U-sväng och fortsätt följa Adolf Reichweinstrasse. Nej, jag ser på kartan var flaggan ligger någonstans. Jag följer med egna ögon nu. Var god, gör en U-sväng och fortsätt följa Adolf Reichweinstrasse. Ja. Adolf Reichweinstrasse. Var god, gör en U-sväng och fortsätt följa Adolf Reichweinstrasse. Nej, det går inte att göra en U-sväng, tyvärr. Vi kör fram till stoppskylten borta, sen till höger. Var god, gör en U-sväng vid stoppskylten och fortsätt följa Adolf Reichweinstrasse. Kanske inte går den väg dit. Kanske bara var den väg som gick dit och så är avstängt nu. Ställplatsen. Ja, men det var stod god, ju att det var öppnade klockan 12. Ja, vi tar det hållet gör vi. Jag ser ungefär var jag är någonstans på kartan, så det är nog bra. Ja, det var riktigt. Var god, gör en U-sväng och fortsätt följa Alsönnavårdsgrafen. Ja, vår kärringen tjötar GPSen. Ja, nej. Vi åkte genom ett riktigt bostadsområde här i Niederrodenbach. Var god, gör en U-sväng och fortsätt följa Alsönnavårdsstrasse. Här är återvändsgränden här. Och i detta för någon jävla skit då? Man kommer nog inte till den ställplatsen. Någonstans. Var god, gör en U-sväng om 200 meter och fortsätt följa Alsönnavårdsstrasse. Nu, jag vet inte om vi tar så dit. Nej, men nu, för då får vi leta upp en annan. Ja, men jag vill ha den var platsen. Var god, gör en U-sväng och fortsätt följa Alsönnavårdsstrasse. Fortsätt ändå. Jag vänder fram i så fall. Detta är en återvänd. Ska där borta sen ligga? Men nu, fortsätt den här vägen. Skit i det. Var god, gör en U-sväng om 150 meter och fortsätt följa Alsönnavårdsstrasse. Ja, vi får se. Här står en pil i P i alla fall. Var god, gör en U-sväng och fortsätt följa Alsönnavårdsstrasse. Det är enkelriktad. Och i detta för någon jävla skit. Jag kan inte åka här ändå. Ja, du ser ju skyltarna. Det är ju inga... Hur fan kommer man dit? Ja, enkelriktat. Hur fan kommer man dit? Vad är det här för jävla ställe? Ja du, vi får fundera. Jag frågade den här vita cyklisten där med ett barn på en barnstol. Han skulle visa mig vägen. Han sa att det är väldigt svårt att ta sig in dit. De har byggt en ny väg som inte är med på Google Mapsen. Den vägen vi skulle ta dit, den finns ju inte, den håller på att göra om. Men han skulle visa mig nu, jag ska cykla. Och skulle köra efter honom. Han cyklar väldigt fort faktiskt. Ja. Akta han nu, akta han blåa där. Ja, men jag klipper han här nu. Han cyklar fortare vad man får göra. Det är 30-zon här ju. Han cyklar var 35. Var god, sväng åt vänster efter 200 meter in på Adolf Reichweinstrasse. Akta den så där. Ja, det var schysst. Han kunde på engelska också. Nu visar han att vi ska svänga vänster här. Åt vänster in på Adolf Reichweinstrasse. Bra engelska. Jajamensan. Han bor här i alla fall, som han har cykel och barn här, så att han kan det här området. Här är en ny väg. Var god, gör en U-sväng och fortsätt följa Adolf Reichweinstrasse. Det är en ny väg här som inte var med på kartan. Han cyklar för våran skull längsta tur. Han kom ju därifrån nyss ju. Ja, vad schysst. Ja, men nu hade du faktiskt hittat.
Han cyklar ändå. Han gillar cykla antagligen. Ja, bråttom har de. Här får man köra 10 km i timmen. Här skulle jag aldrig... Ja, du. Aldrig hitta. Nej, vi skulle titta till den här väggen. Ja, den här väggen finns inte på GPSen. Det är bara streck, streck, streck. Det är en gågata typ. Man går över en äng nu. Häftigt. Ändå. Ja, du. Vägen som Gud glömde. Men vi rörde oss mot flaggan på GPSen. På grönytan. Einbachstrasse, enkelriktat. De har bytt en tillfällig väg här när de renoverar en andra väg antagligen. Där vägen finns egentligen. Är det här eller? Ja. Nu till höger. Nu ska jag stanna här igen. Ska jag filma? Ja. Det är en bekant. Oh, what the place? Sorry, so it's hard to explain. Yes, that way was not on the GPS. No, it's complete new, I don't know what the English word is, but I mean, it's a complete new area with houses, supermarkets, so it's not on the GPS. Right? Okay. And so, if you want to exit, it's this way. So yes. One-way street. Yes, yes. Einbachstrasse. Einbachstrasse, can't tell. That I can in German. Okay. Okay, now I found. Okay. Thank you very much. Good holiday. See you. Thank there, you. Bye. Ja, du. Ah, vad trevlig den. Han var trevlig. Oj. Här fick man ju vissa hundar. Ja, det är hundgård. Rastgård för hundar. Jaha. Titta hur mycket hundar de har. En rastgård är det, ja. Jajamensan. Här är campingsite. Tänk mig fullt. Nej, då blir jag förbannad. Vi har varit i alla fall en... Här, kolla. Du är framme vid resmålet om 150 meter. Sina platser här. Jo. Jo. Bredvid där för sen. Ja, där finns också plats. Vi ställer oss där. Vi backar in där och träder. Där. Den tar vi. Den tar vi som polisar. Där får man inte stå. Det är ingen ställplats där. Det är parkeringsplats. Ställplats åt detta hållet. Ja. Så de står olagligt där. Nu ska vi ställa oss då så vi får... Är det tre platser här då eller? Ja. Eller fyra? Ska vi flytta oss för det kommer en till som vill ha plats. Om de får plats. Jag ska ha 4 mitt regeln. Var god följ vägen i 200 meter. Du ser man väl där bak. Det finns inga markeringar lite med jag. Men hur många... Om det funkar som en parkeringsplats. Nej, jag ställer mig fatt närmare än så här. Nej, det kan du inte göra. Ställer mig närmare så får en bil till plats här, men det finns en Nej. Plats. Nej, det här är ju... Kanske en skåpbil, kanske. Ja. Så. Nu, ja, nu parkerar vi, backar vi in här lite grann bara, så vi får lite längre in. Hau, bobar. Ja, el finns också vid behov då, va? Men vi behöver ingen el just nu. Nej. Han gillar att åka bilen. Galen hund. Ja, vad häftigt att se. Ja, här står vi. Ja, här står vi. Nu befinner vi oss i Niederrodenbach. Och det var lite bökig väg hit i alla fall, men vi fick ju hjälp i alla fall som tur var. Mm. Vi kollar lite grann hur det ser ut på den här enkla gratisplatsen. Det är lite kvavt ute, runt 25 grader kanske, så att vi stängde takluckorna på bilen, gjorde vi. Det var lite klibbigt där inne. Så satte vi i strömmen och tog 2 euro el där då. Jag tror att det kostar... Ja, var det? 1,5 kilowatt får man för 1 euro någonting. Eller 2 kanske. Något sånt. Det brukar ligga där på 50 cent per kilowatt då. Jag tycker det är värt att göra det.
Ja. För kattens skull. Toptunnor hade de här, men de är överfyllda, så någon som hängt sin kasse där utanpå. Ja, här pågår det en match just nu. Hoppas de inte skjuter några dönare, för våran bil står ungefär 50 meter bakom målet. Men det gör inget. Rutan kan inte gå mer sönder på den är. Under. Ja, det är en husbil på väg hit, en Phoenix. En sån jättehög. Stor bil är det. De har också hittat hit. Här har vi den här hundraskåren då. En rejäl hundraskår. Här har de ställt ut massa stolar och grejer då. Plaststolar så folk kan sitta där och mysa. Och så måste man plocka upp bajset efter sig här inne. Fast regler för det också. Det var rejäl. Det var nästan lika stor som en fotbollsplan. Här finns ingen ställplatsskylt då, va? Men nog fritt att stå här, för det finns inga skyltar överhuvudtaget. Det är bara grus, grus, grus. Där står en bil. Och där står också en bil. Vi letar efter servicestället här då, med spillvatten och toalett och så. Det verkar finnas där. Det står en bil där med en plåtis, en som står på kö där. Vi går fram och tittar. Jajamensan, vi kommer rätt. Här är servicestationen för spillvatten. Så där härlig markbrunn. Här är en skylt med en groda på. Alltså man kan göra en groda här. Är det likt ägnetta? Nej. Ja, antagligen att man ska köra sakta. Man ligger mycket grodor på vägarna här om det är blött och så. Så får man nog ta det försiktigt. Jämför du mig med en groda? Självklart. Det är många grodor här resa. Han måste jobba här. Ja, han har tagit ut allting där så att han kampar ju. Men han måste jobba här. Ja. Och så här har vi skyltarna då för ställplatsen och fyra platser där och där vi står då. Men de säger nog ingenting om man står på de platserna heller, det tror inte jag. Och så står det två bilar där. På andra sidan skylten där. Men ingen som säger något, det tror inte jag. Så hade de en liten servering där, en liten restaurang. Vi tänkte besöka den. Sot Waldschenke heter den, tror jag. Här har vi restaurangskylten. Sur Waldschenke heter det. Im Schutzenhaus Hubertus. I Niederrodenbach. Här finns det cykelslingor i hela skogen och det är folk som springer också. Men mycket cyklar har vi sett här. Och cyklar. Och jättefin skog här. Jättefin skog, ja. Ja, och man får inte åka motorfordon där. Bara terrängfordon fick köra in där. Stod det inte att de hade terräng eller man kunde gå här? Promenadstråk? Jajamensan. Hiking och cykling var det. På den här platsen. Går vi in här. Ska vi se vad de har att erbjuda. Hundar var välkomna på den här restaurangen också. De har eget bord här ute. Kan du sjunga med, Nitta? Va? Kan du sjunga med? De har grekisk meny här också så att de kör grekisk musik. Den ölen blir nog god att testa. Jag har aldrig sett innan. Min lilla vinprovare här. Från Mosel förra sommaren. Nu ska hon prova öl. Okej? Okay. Ja. Ja. Du ska också testa. Har du fått en fin sallad för näsan, Eta? Vad tycker du ser ut då? Gott? Färsk? Fräsch? Ja, jo. Ser väldigt fräsch ut. Vinnerna går tillbaka till Mering 2018. Det var väldigt snabb servering här. Jag har inte sett upp salladen så kom maten redan. Vad tycker du, Neta? Ser mumsigt ut. Ja, det är en rejäl portion är det. Vi vill inte ha pomfrit, vi vill ha stekpotatis. Jag tycker det passar bättre till stitsen. Men det är smaksak. Nu äter vi och njuter. Ja. Nu då, Neta. Hur ser fundersam ut? Aperol spirit eller öl? Vilket föredrar du? Jag är faktiskt mätt. Jag med. De frågar väl efter. Det kommer upp en jättefin lista och sett efterrätten här. Vilka härliga efterrätter. Jordgubbsglassbägare med vispa grädde och grejer på. Riktigt stora bägare är det. Ja, nu ska vi... Vi tog en Aperol spirit till efterrätt. Gjorde vi det i alla fall flytande. Och in och alkohol. Friskt i det nu. Ja. Det får bli en sak för det blir. Nu kan du sjunga med igen, Eta. Det var ett par där borta som fick en grekisk tallrik och satte upp på musiken. Ganska mysigt, de garvar som vattarna borta. Och vi sjunger med. Skål! Skål! Ja, så här ser det här ut inne då. En samlingslokal, kanske 150 gäster skulle jag tro. På plats här inne lätt.
jättemysig miljö här inne i det. Och mat var helt superb. Snitzlarna kostar mellan 16,90 och 19,90. Överkomligt pris. Då var det ju 12-13 euro. 12-13 euro var det i 2018, men inflationen har ju varit också. Här har lite champagneflaskor. Valtschenke. Och här har vi baren då. Där de jobbar. Ägaren står där. Ja, det är riktigt mättande mat var det faktiskt. Jag hade en näve med skrot jag kastade på bordet där. Frågan vill ha småspengar då, 10, 20, 50 centar. Men det var för små pengar tyckte han. Och han behövde 5 eurosedlar, behövde han. Då hade han brist på, men då hade jag inga heller. Men jag sa att jag vill ha större sedlar än det här va. Så kan jag växa 2 euros, för jag har ju hela påsen full också. Så jag klämde fram några stycken 2 euros där och fick 1 euro tillbaka. Det gick han med på. Så nu har jag till de här elskåpen då. Det var snällt. Ja, de flesta elskåpen är ju nästan bara 1 euro, samma med vatten. På den ställplatsen vi var, ett ställe där tog de alla mynten då. Mm. Från 10 upp till 2 euro då. Och då är det bättre platser tycker jag, för då kan man mata de här små mynten där då. Och behöver man bara en kanna vatten eller två kan man ta 10 centare då. Istället för att släcka igen 1 euro och få 100 liter, man ska bara ha 20 liter vatten då. Det är lite synd att de har bara 1 euro då. Men det är ofta så här i Tyskland, så att ni som åker hit ner, växla en stock med 200-300 euro i sedlar och så tar du 1 euro på det. Så det räcker i alla fall ett bra tag. Vi går till bilen. Ser hur Kissy mår. Ja, vi ser hur Kissy mår. Vi ska inte gå till bilen, vi ska rulla till bilen, ska vi göra som vanligt. Ja, det var ju inte långt till restaurangen. Alltså det är alltså här i restaurangen. Och där är våran bil. Där borta ser ni nosen på den. Gångavstånd. Helt okej. Okay. Enda nackdelen här är ju att Frankfurt ligger här, flygplatsen. Så det är en flygplanslandning en i minuten ungefär här hela tiden. Det kan vara lite störande för de är ganska högt upp ändå. Ja, på natten flyger de inte. Nej, då är det mindre trafik antagligen. Ja. God morgon våra kära tittare. God morgon, god morgon. Här har vi sovit gött i Niederrodenbach. Tycker till det. Ungefär så heter det. Och maten var riktigt delicious igår och vi åt inte mycket på kvällen. Vi delade med vinerbröd gjorde vi på kvällen sen. Vi käkade vid 1:30 till någonting. Vi var så mätta. Så det blir en pilsner, blir det där och Aperol Spirit på kvällen här. Och sen har vi skottat oss här och diskuterat läget bara. Nu är det måndag idag. Imorgon är det tisdag och då får vi en ruta i Wiesbaden. Otto Wallerstrasse. Barnen passar. Barnen passar och de har rätt ruta. De har tre alternativ att välja mellan och de har rätt artikelnummer. Men det kan vara så också när man sätter en ruta i en bil va, så kan den ju spricka. Det vet jag som monterat vindrutor på 240 en gång i tiden på 80-talet. Bara när man satte dem med tryck där så pang smalde bara som en karta hela vindrutan. Det var många minuter att byta på sig för att banan tog slut och luftverktygets skena tog slut. Så det var bråttom var det. Nu ska vi bara göra vår service här vid stationen borta. Tömma spillvattnet och toakassetten. Vi har duschat precis och vi har fortfarande nästan 50% vatten. Va? Så vi fyller inte på här. Vi har ju bara 95 liters vattentank och en euro kostar ju 100 liter. Det finns bara euroautomat där tyvärr. Det är synd att de inte har 10, 20 och 50 centare också så man kan ta det vatten man behöver. Samma med elen då. Mina euromynt är slut men ändå har ett kilo skrot i fickan. Jag har 4 euromynt kvar. Jag har massa 2 euro så har jag säkert 10 stycken. Och sen har vi 20 centare, 10 centare och 50 centare. Säkert 500 stycken. De blir åt av med. Jag försökte växa dem i restaurangen igår men jag blir inte så små mynt så här. Det är för små, sa han. Enda sättet att få euromynt här nu det är att handla med cash i affären och så ta växel och lägga undan euromynten. Eller gå till någon servicebutik och fråga om de vill växa och om de vill ha småmynt. Servicebutik, konditori, de brukar ta emot. Det är ett tips. Så blir jag med lite 20 centar och 10 centar och 50 centar på euromynt. För det är de som går mest här nere. Vi hade en jädra massa euromynt när vi åkte ner, va? Men nu har vi fan ingenting kvar alltså. 4 stycken, 5 stycken har jag någonting. Fick växa till med 4 stycken igår. Gav han 2 stycken 2 euro mynt här i restaurangen. Fick jag 2 euro. Fick jag 4 euro fick jag. Ja. Men nu åker till servicestationen och sen vidare. En liten bit ovanför Wiesbaden. Ja, nu gick vi till brevlådan här och det låg en present till. Det här till Agneta den här gången. Från Bromma.
Ska vi öppna och se vad det är för något? Ja. Ska vi se. Alltid lika kul. Ingen aning. Åh. Nej. Gud vad gulligt. Åh. Det är bindvärmare eller? Tack så mycket. Vad står det? Hej Agneta. Kallt på resan. Förstod att jag handlades värmare. Är skönt alla dagar. Det hjälper till att hålla värmen i kroppen. Pannbandet kanske passar en blåsig dag eller till vintern. Husbilsfolket. Okej. Okay. Och gud vad gulligt. Tack så mycket. Det här är handledsvärmare. Det behöver jag.